Smoothcast 305. 1, 2, 3. Testing the sound. Tjena, hallå, hallå. Big famous YouTuber Hasse Mikeys här. Som ni alla vet så ogillar jag att hälla ett bete åt gången. Så jag gör ju mina multiformer. Och det är jättemånga som frågade hur jag gör mina multiformer. Och då gjorde jag en vlogg tillsammans med Jimmy. När jag använder mig utav Alumires. Jättebra tänkte jag. Men det går inte att köpa i Sverige längre. Så den var ju helt i onödan. Men ni fick ju se hur det jag gjorde. Nu däremot. Smoothcast. Smoothcast 300. Så jag har fått hem Smoothcast 300. Nej, 305 står det. Skojade bara. De här finns att köpa här i Sverige på www.vvlures.se. Så vi ska helt enkelt testa idag. Ja, vi ska göra resinkopier och vi kommer ta det här. Som ser ut så här. Det är kanalbetet. Servetto. Kanalbetesnedden ska vi ta och göra lite kopior på så att vi kan göra flera former. Smoothcast 305. Så jag tänker att vi riggar upp kameran. Och de här ska i alla fall... jag tänkte berätta hur man blandar dem, men jag visste inte. Så jag läste på förpackningen. Vi ska blanda dem lika. Ja, lika. Om vi säger så här. 10 gram part A och 10 gram part B. Så ska det bli bra. Nu får vi väl kanske skaka dem lite först. Jag vet inte om man behöver skaka den så mycket. Ett litet tips. Nu gjorde jag inte alls så som jag själv försöker lära ut. Men mina gamla flaskor, då snurrade jag upp allting istället för att liksom skaka. För skakar man så skakar man i massa bubblor. Nu har jag redan skakat de här så nu är du kört. Grejen med de här, eller med det här resinet, det är att de ska bli lika glansiga som den första mastern var. Den här har jag aldrig behövt lacka när jag har gjutit av min master, utan då har jag bara gjutit av den och sen gjort en form på den. Och de här ska bli, de ska ha samma finish, så gott som i alla fall. Så vi ska testa, se hur de funkar. Vi sätter dit en liten kopp, nollar den. Börjar vi med part A. Jag har ju en känsla av att vi kommer behöva blanda runt det som det står. Det ska jag göra. Den var ju helt lugn. Ja, den är genomskinlig. Nu ska vi se, nu håller batteriet på det. Så, nu ska vi se, nu ska vi starta den där jäklen igen. Eftersom jag känner mig själv så bra så behöver jag ha någonting att skopa upp med, för annars kommer det vara sånt här överallt sen. Men vi satsar på att ta 5 gram. 5 gram av A. 6 gram blev det. Då blev det lite för mycket, men... Och sen är det bara att jag blandar ihop det här. Lite jobbigt att det är genomskinligt, för då ser man inte hur bra man har blandat. Och så skakar vi till den så bubblorna kommer upp. Det hade varit en fördel ifall jag hade gjort rent det. Fullt med smuts där i. Ja, vi ska testa. Och så tar vi vibreraren för att luftbubblorna ska ta och stiga upp. Nu ska vi se vad det står på den här förpackningen. Hur länge den ska ta och härda. Jag läste här nu, den här Smoothcast 305, den har en pot life på 7 minuter. Det vill säga att man kan blanda ihop, man kan jobba med den i 7 minuter innan den börjar härda. Cure time 30 minuter. Man kan jobba med den i 7 minuter
Så jag hade inte alls behövt ha så här bråttom. Den andra, Alumi-resten, den har man halva tiden typ. Så det... Och sen tar den typ 10 minuter innan man kan plocka upp den. Men den här kanske blir superduper. Det får vi se om en halvtimme. Eller 35 minuter. Jag klipper. Då ska vi se ifall det blir någonting av den. Jag trodde ju att den skulle bli... Jag trodde att den skulle bli genomskinlig, men den blev vit. Det enda jag kan säga redan nu är att det tog otroligt lång tid innan den liksom började härda. Det är bra på sitt sätt, för då får man ut väldigt mycket luftbubblor. Så är inget negativt med det egentligen. Men nu ska vi ta och försöka få ut den här och så ska vi se hur det blir. Ska vi se om vi kan lyckas putta upp den på något sätt. Oh ja! Ja, jäklar vilken finish det blev. Glänser fint. Men det är två olika färger som är svårt att jämföra. Och vad har jag att säga om det här? Jag är svinnöjd med resultatet. Det är lite små mikrobubblor. Men garanterat att det är skit bakom spakarna. Ja, hade det inte varit för att jag satt och skakade på burken eller flaskan. Så hade den nog klarat sig lite bättre från alla mikrobubblorna. Så när ni ska använda den, rör runt i den eller bara snurra flaskan liksom. Det kommer bli så jäkla fina ljudformer på den här. Det är så här jag gör när jag gjuter av mina kopior. Jag gjuter inte av mina kopior. När jag gjuter av mina masters för att göra kopior. För att kunna göra multiformer. Likt den här. Eller den här. Sen gjorde jag en sån här. Sämsta formen jag någonsin har gjort. De i mitten. De blir så jäkla varma så att det tar 300 år innan man kan plocka ut dem. Skulle jag göra om den så hade jag valt att sätta dem sådär på raken istället. Vilket hade varit mycket, mycket bättre. Men nu har vi testat det också. Eftersom jag tycker om att testa mycket saker. Är det någonting du vill att vi ska testa här på kanalen? För att se ifall det funkar eller om du har någon konstig teori om någonting. Han växer liksom inte när han härdar heller utan han är... Han varken sjunkit in eller petat ut någonting. Är det någonting annat du skulle vilja se på kanalen? Kommentera jättegärna. Och om inte annat får du jättegärna kommentera något fint om dagens video. Eller vlogg, eller vad vi säger. Det var allt jag hade för den här söndagen. Jag hoppas att vi ses nästa söndag. Och så får du ha en fantastisk dag. Tjingling.